fuskla. Ja, Alex, 1-1 mot Portland Timbers. Vad är din syn på matchen? Jag tycker att det är en bra match med högt tempo från båda håll. Jag tycker att vi håller inte boll lika mycket som vi kan egentligen. Det böljer ganska mycket och vi låter dem komma rättvända lite, men vi skapar ändå chanser. Men sen på målet där så kände jag i det läget att hade jag gått in där ganska hårt i ryggen eller någonstans där, så blev jag inte orsaka något dumt där, utan jag försöker täcka ut så att han inte kan lägga in den i mitten, men han hittar ändå en snett utåt och han lägger den bra i bortre. Så när jag kollar på det efter så kunde jag varit lite tuffare, men det är sånt man får lära sig av. Det var mycket snack om att vi inte har gjort särskilt mycket mål, men samtidigt som vi inte släppt in särskilt mycket bakåt heller. Varför tror du att det har funkat? Nej, men jag tycker att hela laget är riktigt bra i defensiven, utan det är inte bara vida bak, utan det är hela laget som jobbar riktigt bra med pressen och så. Idag tyckte jag det var lite sisådär över hela planen. Det blev ganska mycket att de kom ganska enkelt rättvända mot oss i backlinjen, och det blev tufft. Man fick springa riktigt mycket, men det är sånt vi får gå igenom på videoanalysen och fixa vidare till nästa match. Vad är egentligen den största skillnaden som försvarar att möta ett MLS-lag kontra ett allsvenskt motstånd? De här springer mycket mer och de är mycket mer fysiskt starka. Sen det här laget, de var ju riktigt bra på att rulla boll också. Eller, jag vet inte om de är riktigt bra, men de är vana med att rulla på plastgräs där det är mycket vatten på. Men hade det varit en gräsplan så tror jag att det hade varit en annan match. Du har matchats med Daniel Majstorovic, medan Pertan har varit med Backman. Hur ser du på ditt samarbete med Majstorovic? Varför kompletterar ni varandra? Nej, jag tycker att det första matchen så var det vår första match tillsammans. Så båda har ju kommit tillbaka från skador nu. Och visst, det är ganska enkelt när man kollar att ja, man kommer tillbaka 2 veckor. Man löper en vecka, sen en veckas fotbollsträning, sen är man tillbaka. Men vi båda har fortfarande mycket kvar eftersom vi har varit borta så länge. Så nu i andra matchen så gick det betydligt bättre, tycker jag. Jag tycker själv att det gick bättre för mig själv. Jag stod med på rätt plats och sådär. Men sen blev det mer att göra. Och, ja, han är väl bedrar mycket med sin rutin också. Pratar mycket på planen och sådär. Båda är ganska bra med boll. Men alla 4 mittbackar, eller 5, det där också, är riktigt bra mittbackar. Så det är lätt att spela med allihopa. Som du var inne på där, du var ju den första 90 minuter på snart ett år. Ja, med San Jose-matchen, och sen var jag med U21 England där. Men det är klart, ett år har jag kanske spelat 4-90 minuter eller någonting sådär. Så det är klart, det syns lite grann på spelet. Men jag tycker och känner att den här gången jag har kommit tillbaka så mycket bättre förberedd än jag gjorde sist när vi var här i Portland. Jag känner mig riktigt seg och sådär, men det är bara att fortsätta kriga på, och det är inte nu man ska vara som bäst, utan det är Svenska Cupen mot Halmstad. Apropå det, hur AIK som lag, hur är vi redo för att gå in i tävlingsmatcher i Svenska Cupen? Det tror jag. Vi har en vecka någonting på att sätta upp de bitarna som vi behöver förbättra. Och sen har vi släppt in 1 mål på 3 matcher och vi har gjort 1 mål. Och gör man målen så vinner man matchen och inte släpper in den. Så det tror jag. Vi är redo. Vi är i bra fysisk form och allting så. Grymt. Tack så mycket. Felan kom.